riktigt om jämvikt. Newtons lagar beskriver dynamik och statik. Men vi börjar med att ta bort dynamiken som är mest i Newton 2. Och i statik så är kraft och motkraft kommer vi att stöta på igen, men vi kan börja med att fokusera på Newton 1. Om nettokraften på något objekt är noll så ändras inte hastigheten, i synnerhet om den börjar, objektet börjar med att vara i vila, alltså noll hastighet, så kommer objektet förbi vila, och det är det som är statik. Men om vi är stel kropp så måste vi försöka lösa Newtons lagar för varje liten bit, och det kan bli lite jobbigt. Så istället säger vi, det räcker om vi har en stel kropp att summan av F är lika med noll och summan av momenten är lika med noll. Så det är ingen translationell rörelse, till exempel bildäcket rör sig inte så här, för summan av krafterna är noll. Och det är ingen rotationell rörelse, för summan av momenten är noll. Vi kommer att gå igenom det här mycket med detalj i del 2 när vi pratar om partikelsystem, övergången från massa system och massa små partiklar till hela den här stela kroppen. Då kommer man att se varför de här ekvationerna är ekvivalenta med jämvikt för hela kroppen. Så vi har alltså de här två ekvationerna. Mer konkret, om man delar upp i komponenter så kan det vara x, y, z till exempel. Men man kan också tänka sig andra koordinatsystem. Vi kommer att prata om cylindriska koordinater också. Men i kartesiska koordinater, som det så fint heter med x, y, z, så har vi de här sex ekvationerna att lösa i tre dimensioner. Ofta kommer man jobba med två dimensioner. Man specialiserar sig till något plan av rotation. Då har vi bara en komponent av kraftmomentet. Det kan vara till exempel i z-riktning, och då har vi två kraftekvationer i det planet. Momentet här, som jag sa tidigare, är normalvektor till rotationsplanet. Så vi ska tänka på, när vi tänker på två dimensioner, ska vi tänka på en viss skiva, en slags sprängskiss av ett objekt i tre dimensioner. Och den här mz som vi hade på förra bilden här, det motsvarar alltså det som något som går ut ur planet. Det kan vara uppåt eller neråt, det vill säga den kan vara plus eller minus, men det finns bara en axel där man väl har valt ett plan. Och den axeln är just den här axeln som beskrivs av normalvektorn. Finns det någon annan formulering av de här ekvationerna? Är det här det enda man kan göra? Nej, man kan skriva om det lite grann på ett sätt som kan vara intressant. Genom att göra så här, vi betraktar en punkt A på en stel kropp. Antag att summan av momenten kring den här axeln A är noll. Då är det alltså en ren kraft, alltså ingen moment. Det är bara en kraft som går genom A då. Det var inga moment alls kring A. Vi behöver inte rita något litet. En liten pil här. Antag vidare att summan av fx är noll, x-komponenterna. Nu är inte jag sagt var x går, men låt oss då, eftersom vi får välja koordinatsystem, så väljer vi x så att det går så här. Så vi väljer att summan av alla krafterna är noll, så att det inte finns någon kraft i den här riktningen. Då kan vi betrakta en ny punkt, b. Om nu också summan av momenten i B är noll. Då om vi tittar lite på den här bilden så ser vi att då kan det inte finnas någon sån här resultant. För den här resultanten R skulle utöva ett moment kring punkten B. Men om vi antar att det inte finns några sådana, så implicerar det att den här resultanten måste vara noll. Det vill säga vi kan skriva upp de här nu som alternativa jämviktsekvationer. Vi kan istället för ta två kraft och en moment, så kan vi ta en kraft och två moment. Man kan till och med ta tre moment om man vill. Det står också i boken om det. Det är alltid tre ekvationer. Jämför de här med det tidigare. Det är alltid tre stycken, men man kan växla mellan kraft och moment. Vi brukar oftast använda den här. Så vet du inte vad du ska göra, så ta det här och ta det lugnt. Lite om kraft och motkraft. Newton 3 säger ju att kraften från A på B är lika med minus i vektormening kraften av B på objektet A. Så det ska vara väldigt konkret. Vi tar en blocknyckel och så trycker vi med en kraft P här, för push eller pull till exempel. Och så har vi en mutter som försöker lossa. Den sitter fast. Objekten är jämvikt till att börja med. Och vi antar att det bara berör den vid punkterna A och B. Det är inte riktigt sant. Ofta en riktig situation, men vi antar för enkelt skull att det verkligen är så. Annars skulle vi måste prata om det som kallas för distribuerad kraft utefter den här ytan. Och det kommer vi inte att göra på den här kursen. Däremot gör man på till exempel hållfasthetslära. Men just nu ska vi inte göra det. Så, vad är krafterna då som verkar från muttern
på blocknyckeln. Och de här krafterna tycker många ser fel ut. För de verkar vilja snurra, om vi tittar runt den här punkten, så verkar de vilja snurra så där. Men vi har ju tryckt ditåt. Och då måste man komma ihåg att det här är inte krafterna på muttern, utan krafterna från muttern tillbaka på blocknyckeln. På muttern däremot så är det precis som man skulle vänta. Trycker man ner där så går det runt så här åt det hållet. Och det här är kraft och motkraft. Att kraften här är motsatt riktad den. Men det är en vanlig missförstånd att de här på något sätt verkar tillsammans på samma sak, utan de verkar på olika saker. Den här kraften verkar på blocknyckeln och den här kraften verkar på muttern. Och det är de som är kraft och motkraft. Nu kan vi alltså rita ut enligt våra tidigare regler. Enligt högerhandsregeln så kommer den här att vara en momentvektor som pekar in i skärmen. Medan därför måste upphängningen, alltså där den här muttern sitter fast här i mitten, måste motverka det innan den har börjat rotera. Så det är alltså det måste vara ett moment från upphängningen på muttern som motverkar det här momentet från blocknyckeln på muttern, för att muttern ska vara jämvikt innan den har börjat rotera. Så rätt är alltså så här. Vanliga fel som jag har fått in kan se ut så här. Så titta gärna på de här lite grann och tänk på vad kan den här personen ha tänkt. Och kan du undvika att tänka så här? Försök tänka igenom varför, försök argumentera varför de här inte stämmer med det jag sa tidigare. En av mina sista poänger här är val av koordinater är ett val. Nu har vi ett val. Vi har en liten kloss här, vi drar i den och sen en friktionskraft som vi ska prata mer om sen. Men verkningslinjen är inte valfri, men vilket håll vi ritar något är valfritt innan vi har löst ekvationen. Det vill säga svaret kan bli plus eller minus. Därför kan vi också välja vilket håll vi vill när vi börjar. Och det är ett koordinatval. Om vi väljer plus till höger, då kommer de här jämviktsekvationerna vara P, eftersom det är plus ditåt, minus FF är lika med 0. Det är vår jämviktsekvation i X-led. Och löser vi den så får vi det här. Så vi får, friktionskraften måste vara 10 newton åt vänster för att det här systemet ska vara jämvikt. Det vill säga det börjar inte röra på sig, men drar med 10 newton och underlaget svarar med 10 newton, så är det jämvikt. Men svaret ska inte påverkas om jag hade ritat pilen så här när jag började. Så jag ritar pilen så, då får jag ett plus här. Notera att förut hade ett minus, nu får jag ett plus där. Men då blir svaret i så fall negativt. Och eftersom jag ritat pilen åt höger, om jag får minus, så betyder det att själva kraften pekar åt vänster. Så vi får samma svar i bägge fallen, oavsett hur vi ritar, oavsett hur vi väljer koordinaterna, oavsett vilket håll vi väljer plus och minus. En annan liten intressant poäng här är överbestämt kontra underbestämt. Ett ekvationssystem ger en bestämd mängd information. Vi har tre ekvationer i två dimensioner. För fyra okända går oftast inte att lösa ut alla fyra. Då kan man försöka göra fler antaganden. Så man börjar med något antagande, ser man att jag har fyra okända och tre ekvationer. Jag kommer inte kunna lösa ut alla fyra. Det kommer förbli någon okänd, men vi kanske kan anta någon mer. Kanske någon komposant som borde försvinna. Och då kan vi ändå lösa ekvationerna och då får vi ut ett svar. För två okända med tre ekvationer kan det bli en motsägelse. Det kan vara lite svårare att förstå vad det betyder, men det kan hända. Och då ska vi se vad det betyder i övningen. Du har en sån här pappersmaskin. Här hänger det en komponent. Så kommer en domkraft och trycker här. Se en friktionsfri pinled, så jag får svänga här kring den här pinleden i princip. Och så får vi en resultant i B från valsen som här är bakgrunden. Det sträcker här, så det drar här. Och då blir en resultantkraft på komponenten, den här blåa, som är från valsen i bakgrunden. Så sätter vi ut de obekanta, så vi vet att det fanns en tryckkraft, en domkraft, en P. Vi vet att det fanns en resultant här, vi vet inte vinkeln. Men vad är det för kraft i upphängningen? Ja, vi ser här att det måste vara någon kraft som svarar mot den här. Det måste vara någon kraft som svarar mot Y-komposanten här. Så är vi så där. Men en intressant fråga, så det här är många med på att okej, det verkar rimligt. Men vad händer om man inte ritar ut den här? Det verkar ju smart, då slipper jag lösa för den. En del provar det på tentan. Vad är det som händer då? Och till sist, jämvikt. Vi har pratat om jämvikt. Men är den stabil? Är den här bollen i jämvikt? Ja, den kan ligga still så där. Men det är inte så stabilt. Det här hade varit mer stabilt. Men för att förstå skillnaden på de här två så måste man nästan börja prata om energi. Och nu går vi till övningen.